Då kör vi den här. Jag använder mig av följande räkneregel. A upphöjt till M. Upphöjt till N. är Lika med A upphöjt till M gånger N. Och så sen ser vi vad får det för effekt på den här uppgiften. Ja, jag kan använda det på den här delen. Så jag får 2 upphöjt till den gånger den. Alltså 3 gånger 4. Multiplicerat med 2. 2 gånger 5. Så här har jag 2 upphöjt till 12 multiplicerat med 2 upphöjt till 10. Och sen använder jag den räkneregeln. Så det här är detsamma som 2 upphöjt till 12 adderat med 10 som är lika med 2 upphöjt till 22.